Hej, jag heter Auli Kiravelin och jobbar som lärare här på förgyllningen. Eleverna här får lära sig traditionell förgyllning med bladguld och andra metaller på lite olika material. Det vanligaste är trä, men det kan vara både glas och plast och annat material. Allt går att förgylla, nästan allt. Restaurering ingår också i utbildningen och i det ingår en hel del gjutning. Så vi gjuter i formar i silikon och gips, men det kan även vara i annat material. Eleverna bestämmer själva vilken inriktning de vill ha, om de vill jobba med traditionell förgyllning eller om de vill jobba med till exempel förgyllning och dekorationsmålning inom till exempel inredning eller konst. När eleverna kommer hit så börjar de lägga lite andra metaller än guld. De börjar med något som heter slagmetall som är en guldkopia och aluminium som är lite lättare att hantera. Det lägger de på plana ytor först och sen lägger de på lite ornament och lite på tredimensionella ytor. Sen går de över till att lägga guld och då finns det lite olika tekniker där också. Ett av dem kallas för polymentförgyllning och det är en väldigt gammal teknik där man använder animaliska produkter som harlim och krita och polyment som man har äggvita i. Det är det som gör att guldet fastnar. Och det är en väldigt krävande teknik där underlaget är väldigt, väldigt viktigt för att det ska bli bra. Går man förgyllarutbildningen så kan man också komplettera det med dekorationsmåleri och då väver man samman kursen då med dekorationsmåleri och förgyllning. Då går man det parallellt så att man går några dagar i veckan på förgyllningen och några dagar i veckan på dekorationsmåleriet. De hantverkarna hör ihop lite så att man har väldigt nytta av att kunna förgyllning när man är dekorationsmålare och vice versa. Vi tar in en hel del kundjobb som sagt och restaurering som jag har en elev som håller på att jobba med det här bakom. Och då är det restaurering och det kan vara som sagt gjutningar eller att man limmar fast färg eller lägger till det som fattas på föremålet. När eleverna har gått färdigt utbildningen så brukar de oftast starta eget. Och det kan vara att de startar en förgyllarverkstad och jobbar mycket med restaurering och nyförgyllning.